2014 sa Moderaterna felaktigt att vi socialdemokrater skulle återinföra fastighetsskatten. Det gjorde vi inte. 2018 sa ni felaktigt att vi skulle återinföra fastighetsskatten. Det gjorde vi inte. Och nu 2022 så säger ni återigen felaktigt att vi ska återinföra fastighetsskatten. Det kommer vi inte göra. Vi är ett allvarligt ekonomiskt läge med ett krig i vårt närområde, med en tuff situation för svenska hushåll. Att sprida lögner på det sättet, det är inte det ledarskap som Sverige behöver.